Jag vill att du ska ha euron i dina fickor, precis som miljontals andra europeer. Och jag vill att du ska kunna bo och arbeta inom hela den europeiska unionen och faktiskt också kunna söka sjukvård. Jag vill att dina mänskliga rättigheter respekteras både i den riktiga världen och i den virtuella världen. Och när EU ska tala med Ryssland så ska man göra det med en röst. Jordbrukspolitiken är ett bekymmer. Och jag tror att vi är många som tycker att pengarna för den dyra jordbrukspolitiken skulle kunna användas på ett bättre sätt. Till forskning, till infrastruktur för ett framtida Europa. Sverige behöver en fungerande europeisk union. Världen och Europa måste kunna fungera bättre tillsammans. Jag hoppas du lägger din röst på Folkpartiet den 7 juni och röstar liberalt. Vi behöver ditt stöd. Vi säger ja till Europa. Jag heter Olle Schmidt. Jag är Europaparlamentariker för Folkpartiet.